Simon här. Ja, det är Adam som ringer. Jag undrar, Coop i Lökom. Coop? Ja, du menar gamla Konsum? Ja. ja, vad är det med det? Du tänkte gå dit en stund och kolla lite. Ja, det skulle jag nog starkt avråda till. Ska ni gå dit och kolla? Ja, vi tänkte. Vi har tråkigt. Vi går dit och kollar. Alltså, jag och några polare var ju där för många år sedan. Men, alltså, det är ingen bra grej att gå dit. Vi var till och med varnade av gamla Oma.